Scratch Junior är en app som låter dina elever programmera helt utan några förkunskaper. Med hjälp av några olika grafiska kommandon bestämmer du vad som ska hända och kan på det sättet skapa interaktiva berättelser eller spel. Scratch Junior är inte bara en app utan också ett programmeringsspråk. Här skapar man interaktiva berättelser eller spel genom att bestämma vad olika karaktärer ska göra. Det finns massor med färdiga karaktärer och bakgrunder och man kan även ändra dessa, måla egna eller ta foton. Karaktärerna styr man sedan med hjälp av olika grafiska kommandon som man kombinerar efter varandra i sekvenser eller kedjor. Scratch Junior är en kreativ app utan förbestämda mål. Det centrala i appen är en stor ruta som visar de karaktärer man valt att ha i sin berättelse. Från början är rutan tom, men man kan lägga till så många karaktärer som man vill. Man kan se rutan som en slags scen. Det går också att lägga till nya scener om man har behov av det. Det man skapat sparas automatiskt och man riskerar därför inte att förlora någonting. Varje karaktär man väljer att ha med kan alltså styras via grafiska kommandon. Dessa kommandon är uppdelade i olika färgkodade grupper för att det ska vara lätt att navigera och gå snabbt att hitta det kommando man är ute efter. I en grupp hittar man kommando som bestämmer vad som ska starta, alltså trigga igång de olika karaktärerna. Och det är den gula knappen. Som ni ser så finns det en knapp med en grön flagga på. Vilket betyder att om man klickar på den gröna flaggan så startar allt man har programmerat igång. Man kan också till exempel välja att klicka på figuren för att allting ska sätta igång. Under den blå knappen, som en pil, så bestämmer man hur karaktären ska röra sig. Hur den ska flytta sig och också hur långt. Det finns till exempel pilar för höger, vänster, uppåt, neråt. Om man vill att karaktären ska rotera eller kanske hoppa. När det gäller den lila färgen, gubben, så kan man ställa in hur karaktären ska ändras. Om man till exempel vill förstora eller förminska figuren. Och det går också att lägga in pratbubblor där man själv kan skriva vad gubben ska säga. Under den gröna knappen så kan man lägga in ett litet popljud. Man kan också med hjälp av mikrofonen spela in helt egna ljud eller fraser om man vill prata. Under den orangea så kan man till exempel lägga en fördröjning om man vill att figuren ska göra en paus mellan aktiviteterna eller att den ska stoppa. Man kan också lägga in en loop. Som betyder att man gör om samma sak om och om igen. Så många gånger man väljer. Så man lägger inom loopen. Och den sista knappen är alltså röd. Och det kan man ha för att antingen avsluta helt. Som är den helt röda. Att det ska stanna till. Eller så kan man lägga allt man har programmerat in som en loop. Att det ska göras om och om igen. Och som jag berättat så finns det en stor uppsättning med kommandon, karaktär och bakgrunder. Och egentligen är det ju bara fantasin som sätter gränser för vad du kan skapa med Scratch Junior. Med tanke på alla valmöjligheter är det ganska otroligt att appen är så pass lätt att arbeta med som den faktiskt är. Dessutom så behöver du inte heller vara läskunnig eftersom alla kommandon har tydliga symboler. Men det finns faktiskt engelsk text som förtydligar. Och den får man fram om man trycker på ett kommando. Appen har inga avancerade inställningar och det är heller inget bakgrundsljud. Nu följer en liten introduktionsfilm på hur man kan komma igång med att jobba med Scratch Junior. När man startar upp appen, Scratch, så kommer man allra först till en sida med en hemknapp och ett frågetecken. På frågetecknet så kan man klicka och se en liten kort film om hur Scratch fungerar. Och på hemknappen kan man klicka för att komma igång. Och som ni ser här så kommer man då till en sida som står My Projects. Och där ser man alla öppna projekt. Och som det är här så har jag gjort ett litet exempel för att kunna visa. Och vill man skapa ett helt nytt så klickar man på plustecknet.
Men nu går vi in i exemplet. Och grunden är alltså att man har en scen i mitten. Och man har en del kommandoknappar här som man kan välja. Och de är indelade på olika områden som jag berättade om tidigare. Vill man så kan man byta bakgrund genom att klicka på den här knappen här. Och vi kan ju till exempel välja att ha en gympasal istället. Och det kan vi göra antingen genom att markera den. Och dubbelklicka så kommer den på en gång. Annars kan man också bekräfta med, man går in där igen. Så kan man också bekräfta genom att markera och sen klicka på pilen där. Så. Så där, då har vi en gympasal som bakgrund i vår scen. Och från början har man alltid katten framme. Och den kan man om man vill ta bort genom att hålla fingret en stund och sen trycka på kort på krysset här. Men nu vill jag ha katten kvar där så då trycker jag någon annanstans. Jag har också lagt till en annan figur som heter Tack. Och välja figurer kan jag göra genom att klicka på plusknappen. Och här finns det ganska många olika figurer man kan välja mellan. Men nu behöver vi inga fler. Så, och jag kan också redigera min katt och byta färg på den genom att klicka på penseln här. Så det kan vi göra. Vi kan ändra den till exempel till rosa. Då klickar jag i färg och så sen så markerar jag det jag ska byta färg. Så. Och så trycker jag OK-knappen. Så. Och då har jag visat hur man kan ändra bakgrund och hur man kan lägga till figurer. Och nu ska jag visa lite här hur det funkar när jag programmerar. För jag har lagt upp en liten sekvens här. Och den första knappen som jag har lagt in här, den gröna flaggan, betyder att för att starta den här sekvensen så trycker jag på den gröna flaggan. Och det är alltså den gröna flaggan här uppe. Sen har jag bestämt att min katt ska säga hej med en pratbubbla innan den gör något annat. Sen ska den gå framåt 5 steg. Och för att slippa lägga in 5 stycken såna här knappar, jag skulle kunna ha gjort så här också och lagt in en sådär. Så jag kunde ha lagt in en massa såna här knappar. Men det känns ju lite onödigt. Utan istället så har jag kopplat isär de här genom att klicka och dra. Så. Och så kan jag dra upp och kasta. Och så kan jag lägga tillbaka dem där. För det man kan göra det är alltså att bestämma redan i förväg hur många steg katten ska ta. Genom att klicka där. Och så kan jag själv skriva in här på det numeriska tangentbordet som kommer upp. Så 5 steg framåt. Sen har jag valt att den ska hoppa. 2 i höjd. Och sen ska den gå tillbaka 5 steg och vända sig i samma riktning som den står åt. Och då kan vi kolla på hur det ser ut på katten. Och den andra gubben kommer att röra sig lite också. Om vi inte gör så här först. Skulle vi kunna koppla till här den. Så. Och så tittar vi hur katten rör sig. Vi kan titta en gång till. Det här är kattens rörelser. Då ser vi här. Vad är den gör för någonting? Och så stannar den. Programmeringen för den andra figuren, Tack. Samma sak där. Jag måste ju ha den här knappen till för att den ska starta när jag trycker på den gröna flaggan. Den kommer nu att börja och säga hello. Den kommer att ta 5 steg åt vänster. Den kommer att hoppa. Den kommer att gå tillbaka 5 steg. Och sen vända sig i rätt riktning igen. Då kan vi kolla nu när både katten och Tack rör sig. Så. Ganska grundläggande enkel programmering. Jag har ju också skapat en till scen. Och det kan jag göra genom att trycka på plustecknet. Men nu har jag redan skapat så då klickar vi här. Kan vi titta hur det ser ut. Och här har jag då lagt in en trollkar och några fladdermöss som jag bytte färg på. För de var svarta från början men jag tänkte att de syntes tydligare med lite färg. Så vi har en röd, en grön och en blå och de ser vi också här. Och så kan vi också dra ner och se att vi har katten här uppe. Så vi har alltså 5 karaktärer och det skulle kunna gå att lägga till ännu fler. Oj, jag drar lite på sidan. Så. Och då får man ju lägga in olika uppdrag åt de olika karaktärerna där. Katten, Scratch,
starta genom gröna flaggan. Sen har jag lagt in en loop, vilket betyder att man gör om allting som är inom loopen det antal gånger som man skriver här. Så den hoppar ett i höjd och sen ska den hoppa 5 gånger. Sen ska den göra en paus, kort paus, och sen ska den växa 10 steg. Sen kommer det till ett popljud och sen kommer den här katten att säga någonting som jag har talat in. Och det kan man göra genom att klicka på den här högtalaren. Och så kommer det upp en mikrofon. Om jag klickar på den mikrofonen så kan jag själv spela in valfritt ljud som jag lägger ner hit. Så ser det ut för katten. Om vi kollar då på trollkaren så har jag också lagt en loop där. Den ska gå åt sidan till höger. Den ska röra sig uppåt, till vänster och neråt. Och sen vända sig mot höger igen. Och sen ska den göra om det 3 gånger. Loopen sker alltså 3 gånger. Och sen ska den vända sig i samma riktning som katten igen. Och sen ska den ta en paus. Och sen ska den säga någonting på slutet. Så det är trollkarlens uppgift. Sen har vi de här olika fladdermössen. Och de har jag sagt att de ska rotera lite grann. Åt vänster, lite åt höger. Så att det ser ut som de flaxar. Och så gör den här om det 7 gånger. Och sen kommer den att försvinna i tomma intet. För här finns det en knapp som man kan göra så att den bara löses upp och försvinner. För trollkarlen måste ju få bort alla de här otäcka fladdermössen. Så då ska de lösas upp i tomma intet. Och så har jag gjort samma sak för alla fladdermössen. Men jag har lagt olika länge hur de ska flyga och flaxa. För att jag vill ju inte att de ska försvinna precis samtidigt. Och samma sak här. Så att de kommer att försvinna vid lite olika tillfällen. Okej. Då kör vi och kollar hur det ser ut genom att trycka på den gröna flaggan. Så. Och det var ett par exempel på hur man enkelt kan jobba i Scratch. Men du har förmodligen 1000 andra roligare idéer, så att det är bara att sätta igång och lycka till!